Hallå, välkommen till nästa del. Jag spelar... Förra delen blev ju avbruten på grund av att jag ser nu att de håller på med ledningen utanför. Han har varit här en timme säkert. Så han höll på att stänga av, men nu är internet tillbaka så hoppas det håller ett tag så jag kan lira. Jag hade en winstreak där som matchen blev avbruten så det rip. Baby rage på den. Men inte har ju strula förut, det är något fel med ledningen, men hoppas att det funkar nu. Så blir det inte rank 12. Nu förlorar vi en ställe. 150 vinster. Hype. Kommer det avbrutas igen. Jag kunde väl vänta mig att jag sugin på lira HS. Tänkte det är lika bra att spela in en del nu när jag slutar jobbet tidigt och allt. Innan jag ska iväg ikväll, ska vi se bio ikväll. Batman vs Superman. Så jävla taggad. Taggad sen första teasern som kom för något år sedan. Så jävla taggad. Kommer bli hur bra som helst. Eller Solok. Jag vet inte, är värd att spara. Nej. Fan fin med Pepsi. Eller kanske. Han slänger 2 kort. Nej. Scrap. Han får. Nej, nu har han gått ner med bilen så kvar där borta. Ja. Fan är handlock. Inte... Täpar han nu så är det troligtvis det. Fan det är svårt. Det är svårt. Jag vill att han gör det på sin tur. Är den där värda Silencer? Tror fan han gör det. Fan man sitter på typ Juraxus eller Mal'Ganis. Nästa runda kan jag köra. Åh fan. Trade han inte. Ja, trade. Dark Bomb. Oh. Ja, det hade vi. Det är riktigt tur det. Vi har kard på. Man kan spela Brawl nästa runda. Fick byta stol bara. Jävlar. Emperor alltså. Ja. Ja. Överlever den så har vi förlorat. Annars är det bra. Ja. Let the pain speak to me. Ledåne gjorde jag. Fan, min spec. Ah, skulle attackera först. Så jag alltid armor up sist. Ja, dåligt. Ja, det där sög också. Det där sög. Behöver kardrosa. Hoppas vi får sacrificial pact av den där. Han spelar Juraxus. Vi har ju boarden. Vi har ju... Eller han har ju inte mycket till board snarare. Okej, det vore bra om... Vänta. Bring pain. I am Rabban, the supreme archaeologist. Han kan ju sitta med Hellfire. Då ska jag absolut inte ta den där. Ja, det är någon av dem. Den där. Nej, annars tar man nästan alltid zombie eller mumie, den i mitten. Men han har Hellfire så... Nej, inte Gedon. Warlock, you play with magic beyond your understanding. Oh, en twisting nether. Nej, den är inte så jättebra. Det är den inte. Det är bra. Det kan jag så bort. Men gud. Men. Vad hittade jag? Ja, just det. Det var ju Destroy All Minions. Wrecked Rope. Hoppas inte har någon demon på handen. Åh! Ägde. Oj. Fan. Det trodde han hade sjuka kombon. Ja, ingenting. En Dreadsteed. Kommer få 1 miljard i armor. Welcome to the Grand Tournament champion. Ska vi pusha för skada? Ja, det gör vi. Nej, de här kommer, de dör aldrig. De dör så kommer de tillbaka igen. Så de bör man inte bry sig om liksom. Det finns riktigt jobbiga kombos med dem. Du har använt båda sina Dark Bombs, det är bra att veta. Det är bra. Nu vill jag ha typ Dr. Boom, tack. Jävlar vad liv han har alltså. Men det där är bra, riktigt bra, riktigt bra. parti. Han har liksom 6 kort kvar. Då kommer jag vinna och jag kommer få jättemycket armor. Och sen har jag Reno. Ja, han borde inte. Och han har använt Siphon Soul, han har använt. Nu har han åkt, han telesnubben. Hoppas att det inte testar bil. Träffar, träffar. Mm. Not bad, not a bad. Nej, jag skulle ha tagit en annan. 10 plus 10 plus 10. Nej, för den här är bra till gråmarschen ska jag spara. Ja, nej vi gör så här. Då kan han ju döda där, men det kan då. Och har han Juraxus. Kan nästan one-shot dem. De här kommer förhoppningsvis trada in i. Vad fan kör man i Dreadsteeds logg så fan inte möter sen typ alla börjar spela efter Ties of Ties spela en stream. Och så börjar alla spela den här, sen försvann den direkt. Varför kör han inte? Oh my god, vilken misplay! Om man spelar den där först hade han fått 4 Dreadsteeds. Fan vilken missplay från han. Det var ju tur då. Nej, vad gör jag? Vad fan gör jag? Ja, det där var ju missplay från min sida. Nej, kanske inte. Jo, min kom ju då också för fan. Ja, nej, det där var ju skitdumt om mig. Nej, missplay båda två. Ja, det är den som jag åker. Åh, dåliga kort jag har. Herregud, det har ju Dr. Boom, Gråmars. Armorsmith har jag kvar. Den behöver jag inte dra. Och här mer. Jag har 3 kort kvar. Jag har 9. Jag har Shield. Block Shield Slam. Tror jag. Jag har Belcher. Vet jag inte om jag har använt. Nej, han kommer ju gå in i fatig mycket snabbare än jag. Då var han ju körd alltså. Det är en spännande match. Och sen täpper han ju fast han. Jävlar! Och han går all in alltså. Ja, okej. Ja. Yay. Inga online. Ja. Tina online. Versus Jaina. You asked for it. Victory or death. Är det tempo. Tempo Mage, det är jobbigt alltså. Det var inte bra alltså. Show them. Är den där värd och silencer? Vad kan det vara för någonting? Det kan vara Freeze Mage. Det kan vara, det kan vara tempo eller typ spell. Eller OTK Mage som Firebat spelade. Jo, den är värd silencer här. Och så kan han pinga av den bara om du har inget 3 drop att spela, så att ja, det är fine. Ja. Bash, vad kan man ha det till? 6-3 kan man ha den till. Det kan spela den nästa runda och sen den rundan efter. Ja, den här är jobbig, kan bli vad som helst. Ah, 2 stycken. Rip. Jäklar vad bra grejer. Och, eller skitdåliga. Ja, spelar ingen. Så de kostar, troligtvis kostar båda 3, 4 eller mer. Oh my god. Ja du. Vad fan ska jag göra åt den där? 4-5. Bam. Ja. Execute, är den värd? Är den värd? Eller ta 7 till face. Jag har ju bara en. Kör han Archmage Antonius. Nej. Ja, får se kanske, ja, se vad han fick mer i Unstable Portal. Deathwing eller något. Toppdäcken. Jag vill pinga då. Eller tänkte pinga. Vad gör vi åt den där då? Varför pingar han den där för? That's a card. Trader. Ja, jag trader förstås som allt. Så gör vi. Tror jag blir bäst. Han 6 kort är lite mycket. Nästa runda kan vi köra. Jag vill spara. Eller jag försöker använda. Jävlar, han gick all in. Fan, han vill skydda den där. Det är ju jävligt jobbigt när jag har den där. Försöker jag att inte visa den. Han kommer använda Flamestrike. Men jag har ju bra 8 och 9 drop. Han kommer Flamestrike mig, det kommer suga. Men det får jag fan ta. Hoppas han inte sitter med Polymorphs. Då kan jag spela den och sen den rundan efter. Nej, det hade han till Frostbolt. Han får använda mycket burn alltså för att ta bort mina grejer. Det får han. Ja, det är frågan. Vad är det för någonting? Är det så att han får en kopia, så jag är ju helt körd alltså. Jag vågar inte spela. Tills jag får en mindre. Vad heter det? Är det Duplicate? Som har kopiera. Och då vill jag inte han kopiera någon av de här tre. Ja, den där i och för sig, det är bara en 7-8, men... Hoppas hon sitter med en Flamestrike, så det är ett dött kort i handen i alla fall. Trågsår. Hehe. Vad fan spelar med den? Hehe. Det var 2 månader, kom igen. Pinga bara för fan. Fan, nu vill jag ha en Shield Slam eller typ. Nu kommer jag dra Brawl eller något sånt där skit som är helt dött. Men skynda pengar, annars hinner du inte. Vad fan? Shield Slam. That's a card. Dock så suger det där, men... Vad ska man göra för det? Coin har jag kvar, inte ens använt. Extended B. Nej, men varför pingar han inte för? Vi kan därifrån nu. Han missar 1 damage. Nej, han rör ju min. Han är ju på. Vad fan, ge fan i rör min. Vad gör han för någonting? Han har en järnblödning eller? Rape. Han attackerar inte. Ja. Den där spelar. Han sitter i Flamestrike, så tar den. Nej, det var inte kopia. Skönt. Vad fan gör han? Okej. Okay. Nu får du nog skynda dig. Tomt. Här kräver Iceblock. Jag är bort med den här. Men nej, fan. Bam! Nej! Det var det. Men varför han sitter ju vid datorn? Varför konsiderar han inte? Nu är rank 12. Kom igen. Nu jinxar du bara för det. Peter. Aj. Mirror Match. Ja, waren hier Vorstand. Det är ju Control War, då hoppas jag också att det är detsamma. Kan jag vara Patreon? Eller Reno War som jag spelar. What now? What now? Alltså, vad gör alla? Warax har jag på hand. Och den jag funderar på. Han måste fundera om han skulle coina eller inte, antar jag. Varför tar han sig hela tiden? Armor made to fit. Oh, nice. Nu kan jag dra Elise med ett bra draw. Belcher till runda 5 är bra. När han spelar Armorsmith har man det i en Patreon. Jag tror inte man har det. Dra är Deathspite nu. Oh, that's a card. Sjuka topic. Do you have the artifact? Get it. Kan han ju Shield Slamma den henne. Ja, annars vet jag fan hur han får bort den. Utan att kosta flera kort. Fan, där dödar han inte. Nej. Han attackerar inte. Ska vi se här. Shieldlock. Det är riktigt bra draw. Riktigt bra draw. Get back! Nu attackerar han och Zombie Chow. Okej. Okay. Jo, men det är det verkligen. Men är det värt att spela? Det är värt att spela. Visst, jo, han tar mycket skada. I can take the hit. Han behöver man Eagle Barn. Se vad han syn på lira. Ah, han får inte bort Zombie Chow. Han får inte bort båda med vapnet. spela vapnet alla dagar i veckan. Zombie Chow, MVP. Welcome to the Grand Tournament, champion. Han kojnar hero power alltså. Han har ju Brawl på handen, garanterat försöker spela runt där. Jag spelar nog bara typ två. Har två creatures på båren. Garanterat att han kör Brawl alltså. Lätt att säga. Fan, det är en viktig match. Jag vill bli rank 12. Man får inte missplaya nu alltså. Shield Slam, men den är bättre att... Är den bättre att spara? Är det värt att spela en till? För jag behöver... Ja, det är ju inte Reno i varje fall. Det är väl kontroll Reno. Det är ett bra kort. Let the pain speak to me. Kulberg man börjar streama. Ja, gjorde han för någonting. Ja. Vänta, hur fick han bort? Träffa face, det är bra. Det sög lite grann. Smällan. Fan, kan inte få Big Game Hunter. Welcome to the Grand Tournament, champion. Ja, jag kör lite jävligt passivt alltså. Jag vill få Big Game han till den där. Se om han tradar. Han har använt typ alla vapen. Han kanske har yxan kvar. Let's negotiate. You can see. Oh, där. En tvåa. Nej! Kämp 50-50. Det var aldrig fel alltså. Fan, jag spelar... Åh. Fan, kan jag inte dra han? Spelar den här nu, typ. Ja, det är bra en trade. Jaj då. Jag dör. Execute här, vänta sånt. Value, boys. Value. Brain screen up plus 29. Ja, kan lika gärna silencer. Jag vet inte vad ska silencer för någonting annars. Let the pain speak to me. Ja, den där var bra sign. Åh ja, 3 spår. Den där värde execute. How much? Nu ska vi se här. Ska jag spela Boom? Och han har Brawl. Ja. Ja, aldrig. Nej, det... Ja. Fan. Måste jag vinna, så kom igen nu. Träffa inte den... Berätten. Vi drar 2 kort, det är fan. Nej, då har jag ju. Det är dumt, jag skulle ha spelat. Ja. Fan vad dumt. Fuck, vad dumt. Let the pain speak to me. Shield Slam, fy fan, nej. That belongs Ja, den där kan jag vända matchen. Jag tänkte inte ens på. Om man inte har en till brawl, då vinner jag, tror jag. Oh. Fuck, så använde jag precis min. Ja, får han ju se Wages nu så är det ju godnatt. Luder. Så använde jag precis min Execute. Fan. Ja, får han ju se Awakens så. I have no time for games. Ja, rip. Shut the fuck up, fitta. Ja. Ja, nu. Kom igen då. Ja, den där det blir. Kommer alla mina kort där in där. Det här kan bli kul. Men what the fuck? Vad är det här för någonting? Två Murlocs. De absolut sämsta. Are you for real? Well played. Ping. Den tar vi. Ja, jag är typ död. Back to work. Big game hunt, execute. My thanks. Deathwing. Nej! Är jag död? Eller vad? 3 ligger kvar. Kom igen, Deathwing! Deathwing! Nej! Fuck, jag är död. Fan, så nära. Baby rage, never lucky. Fucking children's card. Ja, det var sista matchen för den här delen. Vi ses i nästa del. Ha det.